Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i, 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 sitter Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och springer ut och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och springer ut och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och springer ut och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i dörren och spelar lite Dota och springer ut och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i dörren.